ADHD av Malin Rocka Ahlgren, Susanne Israelsson Stenberg med illustrationer av Carl Marcus Ramstedt. Den här boken handlar om Alice. Hon är 11 år. Hon har väldigt svårt att sitta still, och i skolan om hon inte hänger med så tycker hon det är jättejobbigt, och hon, många av hennes klasskamrater tycker hon är stökig, och hon blir alltid tillsagd av lärarna. Och hemma har hon ofta svårt att komma ihåg vad hon ska ta med sig till skolan. Alice har ADHD, och den här boken handlar om henne och hennes svårigheter. Och den handlar också om alla positiva sidor hon har. Hon är otroligt kreativ, hon älskar att sjunga, och hon älskar att sjunga på engelska, och hon bara plockar upp engelskan direkt. Och hon älskar också att måla och rita. Då kommer hon in i sin egen värld. Den här boken är skriven för att liksom lyfta ADHD upp i ljuset, så att alla barn som har ADHD kan känna igen sig i den här, och alla föräldrar, pedagoger som träffar barn bör läsa den här boken, för att den skildrar problem och glädjeämnen på ett bra sätt. Hugo vänder sig om från bänken framför och tittar surt på henne. Sluta! Va? Du sitter och sparkar på min stol. Det har inte Alice märkt. Har hon det eller hittar han på? Hugo har något emot henne. Det verkar som alla missförstår henne. Ingen vet hur det är att vara hon. Hon önskar att hon kunde vara lite mer som alla andra. Bara kunna sätta sig ner så där och räkna. Hon kan ju talen. Det är lätt. Det är bara det att hon ju blir störd av alla andra. Det har jag inte alls gjort. Shh! Fröken kommer emot dem och sätter pekfingret framför läpparna. Sen sätter hon sig på huk och viskar till Alice att hon kan göra stensiler med mattetal istället. Fröken håller några stensiler med mattetal i sin högra hand. Stensiler är bra. Känns inte lika jobbigt som en hel bok. Det blir lättare att ta sig igenom på något sätt. Alice börjar räkna. Ett tal, två tal, tre tal. En hårtofs ramlar ner framför ögonen. Alice börjar gunga den fram och tillbaka. Till slut gungar hela huvudet. Till och med stolen gungar från ena sidan till den andra. Alice ramlar. Men det gör inte ont. Känns knappt. Hon reser sig upp och glömmer med ens vad hon gjorde nyss. Alla tittar på henne. Hon ser ner på sin bänk. Där ligger de två stensilerna med talen. Just det, hon har ju fått igång en riktigt snabb takt på att räkna. Nu minns hon. Varför ramlade hon? Varför blev det så? Och nu blir väl fröken arg igen förstås. Jo då. Alice, vad gör du? Jag ramlar bara. Jag vet inte. Det var stolen.